Jag fick ju direkt idén på den här gamla Orgasma Train som Motörhead en gång gjorde. Och så kan det faktiskt stå Motörhead. Så ja, där ska den ju vara. Ja, jag tycker inte vi ska ha ett sjörövarkors där. Men, det får inte bli för mycket julgran. Ja, men nu kommer jag på en fräck grej för fan. Nej, jag tänker mer att vi måste ju ha in en stereo någonstans. Vi kan googla. Ja, ja, ja. Rätt cool grej faktiskt. Slutet går så och så går den ut lite grann. Mm. Är armstöd mer rock'n'roll? Nej. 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 Nitar effekt. Jag vill ha dit ett par lampor. Lite LEDs. Sen vet inte jag hur mycket mer man kan pimpa upp en sån här grej egentligen. Jag är färdig klippt för idag.